Sådär. Wow, nu gick det jävligt fort. Och nu är vi i en match här någonstans. På Raid. Raid, Hollywood Hills, USA. Trevligt. Hur mycket ska vi slå dem att vi ligger under med? Nja, 150. Nja. Nej, 50 bara. Eller, leder vi? Nej, vi leder inte. Underbart. Falukorven. Falukorven, Nej, jag kommer dö. Eller inte. Jag dog inte. Varför bidde jag inte till min custom class? Vad håller jag på med? Sådär. PDW, let's go! Okej, kanske inte. Nu tar du C. Nej, äckliga... Aha, har jag. Jäklar vad dåligt mitt aim är idag. Nej, fan. Går upp på. Åh, vad jobbigt. Såklart har vi våra teammates. Har vi våra teammates? Nej, är våra teammates helt järnröda? Nej, men skojar du? Okej, jag är beredd på kul. Nej. Oj, men det känns väldigt laggigt kan jag också. Ja, byter till min blind eye class. Men såklart har står min teammate bredvid mig utan blind eye och då går allt åt. Är det falukorven som har allt? Nej, kanske inte. Falukorv. Oj, va? Ja, han laggar. Ja, det är definitivt lagg. Den här fear hype och falukorv. Falukorv. Där dog han. Där dog han. Da-da-dam. Dam-dam-dam. UAV. Jävlar vad... Wow, han sprängde mig i luften. Aha, han hade C4. Nej, jag var så nära och så kom Fearhype med sitt lag där. Herregud. Nu är jag på B här. Securing Bravo. BBB. Och snart. Wow. Här är fint. Ja, men vi kan ju kanske... Nej, det kan vi inte alls. Bara, vi kanske kan vinna. Vi har ju tagit kontroll. Fan. Åh, vad dåliga de är. Men nu triple cap över de här. Because we can. Oh, hej ho. Barack Obama, 2006. Lägger vi en där. Hej ho. Hej ho. Så Dragonfire. Inte för att jag vet om det låter så. Okej, han satt och campade in i turn. En Pitterville. Det här funkar inte. Jag bara åker runt i den där. Hittar ingen. Herregud. Den här worry attempten var en jävla sneak alltså. Han kom upp bakom mig varenda gång. Ja. Dryger jag oss. Vi är underbart. Måste köra match till för att ändra på det här. Ja. Usch ja. Backa ut då för det, om det fortsätter vara laggigt. vi återstår att se om den är det eller inte. Defeat. Round limit reached. Inte så konstigt.